Hej på er! Jag tänkte faktiskt att jag skulle börja ha en liten adventskalender, så varje söndag när det är advent så gör jag någon slags julrelaterad video. Och det var ju det förra söndagen så gjorde jag en liten Christmas tag. Så jag fortsätter på det spåret och kör en julvideo varje söndag när det är advent. Vad tror ni om det? I den här videon så gör jag en tutorial på den här sminkningen som jag har på mig. Jag tänkte att det skulle vara en lite festligare, juligare look. Jag trodde att den här ögonskuggan skulle bli lite mer grön. Och det var så jag tänkte koppla det till julen. Julgranen är grön. Det är juligt. Men den blev ganska blå den här skuggan. Men, man kan väl vara blå på julen också. Så därför jag har på mig också en lite glittrig tröja. Tänkte det är någonting man kanske kan ha på något julbord eller på julafton. Någon festligare tillställning kring julen alltså. Och jag har försökt göra det lite juligare, mysigare. Med den där lilla ljuslyktan med lite barr i. Så, vill ni i alla fall se hur jag har gjort den här sminkningen så är det bara att fortsätta titta. Så, jag har redan lagt basen och gjort ögonbrynen. Så jag börjar direkt med ögonen då. Och det jag tänkte börja med är att ta den här Contour & Blush-paletten från BH Cosmetics. Och så tänkte jag använda den här gula skuggan här nere och värma upp globlinjen med den. Sen tänkte jag även ta den röda skuggan härifrån och lägga den också i globlinjen. Men den tänkte jag inte sudda ut så här högt som jag gjorde med den här, utan den ska jag hålla mer precis i globlinjen. Så går jag tillbaka till den gula igen och blandar lite. Sen tänkte jag använda Urban Decay's Electric-paletten och använda mig av den här skuggan. Som är... Den är typ grönblå. Jag kan som inte riktigt placera den exakt. Vad det är för skugga, men den är typ grön. Grönblå. Den tänkte jag lägga över hela ögonlocket faktiskt. Så blir det här liksom huvudstjärnan i den här sminkningen. Sen går jag tillbaka med skuggorna i globlinjen så att de smälter ihop bra. Jag har även lite av den mörka bruna här också i globlinjen. Sen tänkte jag ta den svarta skuggan från Smashbox-paletten och lägga här. Ta lite mer så att det verkligen blir svart. Så tänkte jag gå tillbaka till Electric-färgen och ta
smaka på lite mer. För det här är ju den som ska synas mest. Och så fixar jag till kanterna här med den svarta. Så nu när jag satt i svart på båda ögonen och försökt blanda ut kanten så mycket som det går med och switchat då mellan den blåa och det svarta. Så då tänkte jag ta och gå tillbaka nu igen och blanda ut här uppe med den röda, den gula och den bruna skuggan. Och för att få ut maximalt med pigmentering på den här mittenskuggan så tar jag den på fingret och trycker lite grann på. Så syns den ännu mer. Så! I think it looks cool! Då tänkte jag ta lite svart och lägga under fransraden, så nära fransraden som möjligt lägger jag nu. Jag lägger ungefär till halva, så stannar jag. Och så samma sak här. Här till mitten där ungefär halva och så stopp. Nu i mitten kör vi den blåa. Så vill jag ju smoka ut det här mer också. Det ska ju inte vara så här crazy skarpt. Då tar jag den gula här och lägger strax under. Jag blandar den gula och den bruna förresten. Alltså de där två. Sådär. Nu är frågan, ska det vara eyeliner eller inte? Jag tror inte det ska vara någon eyeliner till den här. Nej. Så då blir det mascara. I'll be back. Så då har jag satt i mascara på över- och under fransraden. Jag funderade lite om jag skulle antingen ta en ljus kajal eller en svart kajal i vattenlinjen. Men jag tror faktiskt att jag tar en ljus för att det inte ska bli en alldeles för mörk look. Så jag tar en ljus kajal nu i vattenlinjen. Så, sen vill jag faktiskt ha lite highlight här. Så jag tar bara Mary Luminizer. Lite under ögonbrynet också. Så, då är det bara läpparna kvar. Och då tänkte jag bara ta från Kix Vintage Lace, som är bara en liten rosa. Nej men usch nej. Nej, nej nej. Usch nej, nej. Så där, då ska jag bara avsluta med lite läpppenna från Isadora. Jag sätter den över hela läpparna. Tycker den är så fin färg. Och sen tänkte jag bara lägga lite läppbalsam över så att det inte blir så torrt.